Nej, men nu ska vi ut och nu ska vi kunna titta på webb-tv sen och se mig och här in action här, alltså, vad vi gör och hur vi arbetar. Och det blir ju en helt annan grej, man kan visa, gestikulera, språka och jonglera och grejer. Långhåriga, ja. Du har klippt i en mörk. Du kan inte kort då. Ja, det är vi vana med. Ja, det händer ju. Och lite nyheter vad det gäller vagnar och bilar kanske. Det är ju intressant. Ja, men man lever sig väl in på ett annat vis också då när man kan se någonting alltså live, när det rör sig och far. Alltså det är klart, det blir ju lite annat. Jag kan ju lansa lite och grejer. Alltså, det blir lite. Sen ska du klippa och låna och titta och kristna. Ja, det blir nog bra. Så, tackar. Men då har vi ju lite, nu har vi ju, det är ju första gången, så nu, sen blir vi varm med kläderna. Man vet, man har ju inget, man är ju inte van med sånt här.